kullager, duschar, hotell och bergborrmaskiner har en sak gemensamt. Bolagen som håller på med dessa saker har rapporterat idag och ska självklart avhandlas i dagens börsfrukost. Häng med! Det är onsdagen den 29 oktober och dags för vårt sista längre börsfrukost för den här rapportperioden. Lite sorgligt tycker jag, men vi ska avsluta på topp, eller hur? Peter Hedlund, Martin Blomgren och Daniel McPhee. Börsen i USA stängde på plus igår, lite blandat nu i Asien. Ser ut att öppna flat i Stockholm, men rapporterna är ju det viktiga. Hur ser de ut, Daniel, tycker du? Ja, bra, mycket som är organiskt upp här medan jag läser flasharna från Epiroc som vi kommer tillbaka till sen. Men bättre än väntat och mycket organisk försäljningstillväxt överlag. Håller du med, Martin? Ja, jag håller med. Många tecken på att vi är på botten och kan förhoppningsvis blicka lite uppåt härifrån. Ja, god kostnadskontroll skulle jag nästan lyfta fram. Tycker marginalerna ser ut att hålla emot bra och till och med vässas i många fall. Det är det jag ser fram emot. Att många bolag har gjort de här besparingsprogrammen. Det är väl också ett återkommande tema. Vässat verksamheterna och sen någon gång får vi väl försäljningstillväxt också. Och då kanske det ser väldigt bra ut. Vi kan väl kika på en bild som visar också vilka rapporter vi har fått idag. Vi har faktiskt fått nästan alla nu. Sweco, Electrolux, SKF, Scandic. Traton kom också klockan 8 och sen så Troax bara senare idag. Ska vi börja med SKF? Det blir väl sista verkstadsbolaget. Ja. Hur är rapporten? Ja, men ganska bra ändå tycker jag. De är tillbaka på organisk tillväxt, 2%, inte så mycket, men de har haft 8 kvartal i rad med minus organisk tillväxt. Jag tror att vi har skakat fram en graf på så man kan säga att de förra kvartalet var de precis under att komma tillbaka på organisk tillväxt, men nu är de då tillbaka, så det är bra. Justerat marginal och resultatet var lite bättre än väntat. Sen är det viktigt med den här avknoppningen av fordonsdelen som de kommer att göra nästa år. Nu upprepar de då att det ska ske börsnotering i Stockholm 2026, mitten på året. Det är också viktigt för det är en faktor som har drivit aktien ganska mycket. Jag reagerade på att man säger att prishöjningar då på grund av tullarna bland annat och driver försäljning som jag förstod det i Nordamerika. Är det någonting vi har sett hos flera eller tycker du att det här sticker ut på något sätt? Ja, men det tycker jag vi har sett hos många av de här stora bolagen att de kan hantera tullarna genom att höja priserna och lite grann styra om produktionen, men framförallt höja priserna. Och som jag uppfattade i rapporten så räknar de med att kunna göra det även i fjärde kvartalet, så att då kan man inte lägga bort tullfrågan även för SKFs del ett tag till i alla fall. Det känns som man har manövrerat generellt sett bland bolagen tullfrågan ganska bra. Jag vet inte om ni har, resten har några åsikter, Daniel? Ja, men jag håller med och lite som de var inne på tidigare, det är uppenbart att de är duktiga på att skruva på lönsamheten genom att det man kallar för effektivitetsåtgärder, vilket egentligen i stora drag gör oss av med de största kostnaderna, alltså personal. Det behöver inte nödvändigtvis betyda att det är så att liksom det går dåligt när man kan få den upplevelsen och känslan utifrån. Men de har ju helt klart uppenbarligen parerat både liksom tullar och andra kostnader som har problem. Okay. Sen har väl Nordamerika varit lite svagare vid sina håll. Volvo till exempel. Det behöver inte vara exakt tullarna, men det är en helhet för ekonomin också. Lite så. Ja, Husqvarna var ju också sämre på grund utav tullarna. Är det någonting som du tycker sticker ut idag? Det är sagt det sista verkstadsbolaget, eller är det liksom bara att den bekräftar bilden vi redan fått av alla? Jag tycker de bekräftar det här med att det är lite på botten. SKF och de pratar om att fjärde kvartalet, deras utsikter att det ska vara oförändrad efterfrågan. Man kanske hade kunnat hoppas på att det skulle vara bättre, men ändå, jag tycker det är fair enough att det är oförändrat i fjärde kvartalet och sen är det nästa år som man får hoppas på det. Så att kan de hålla det, då är det ytterligare ett bolag som planar ut här i slutet på året. Och sen är det mycket osäkerhet inför nästa år såklart, men som Peter är inne på, det är mest kanske på lastbilssidan och Nordamerika som är osäkerheten finns. Vad tycker du om aktien då? Hur tror du den kommer reagera idag och är det liksom någonting som man vill äga i den här miljön? Det är många som har velat äga det här året, både för att införa en konjunkturvändning. Aviserade tillsammans med Sandvik en av vinnarna i verkstadssektorn. Man har velat vara med på konjunkturvändningen och man har velat vara med på den här avknoppningen av fordonsdelen som ju står för, jag tror det står för 30% av omsättningen och bara 10% av vinsten. Så att ett SKF utan fordon kommer att ha en mycket högre lönsamhet och kan få en annan multipel. Nu tror jag de ligger på P15 kanske. Så de har kommit upp från de här fordonssmittade nivåerna, men de är inte uppe där de andra är. Så att det finns nog fortfarande lite att ta av här på det caset om avknoppningen blir lyckad. Och så. Kanske kan bli liknande Sandvik då med avknoppningen. Ja,
De har också fått precis avknoppning av stålet och sen har de fått sin uppvärdering i år då. Känns som ett återkommande tema ändå, det här med avknoppningar, och senaste tiden man har väl sett till exempel Trelleborg som varit väldigt lyckosamma i just med avknoppningar och då Sandvik, att du kan renodla businesses och helt enkelt få bättre utdelning på börsen. Ja, men du får förhoppningsvis 2 effekter. Dels att vinsten och lönsamheten blir bättre eftersom du blir av med det som är liksom lite lägre presterande. Och då gillar ju marknaden det och kan sätta en högre multipel så att det kan bli dubbel turbo uppåt om det går rätt. Sen kan det ta väldigt lång tid ibland innan man får betalt för det. Sandvik har ju varit en evighetsfråga om de ska värderas upp till de andra och nu plötsligt hände det med lite draghjälp av grussidan då, där guldpriset trycker på. Jag tycker man kan bara lägga tillbaka i diskussionen vi hade från början, men vi tar ju så självklart, vi som sitter med aktiemarknadsperspektivet, vilket vi också ska ha. Man tittar på, liksom, man jämför mot var förväntningen ligger, man jämför kanske när jag pratar om liksom, vilken multipel och värdering. Men man ska fortfarande komma ihåg att om vi tar ett SKF till exempel, apropå om det går bra eller inte och parera tullar, det här är ändå fordonsexponering, visserligen en liten del av resultatet, men i alla fall väldigt mycket industrinära. Vi pratar kullager, det finns liksom mot all form av olika branscher. Och de gör en vinst här i liksom första 3 kvartalen på nästan 6 miljarder kronor om man justerar för lite poster. Då. Så att det är en kris, svårt att se, och att liksom sämre eller bättre än väntat förra året, det kan man alltid diskutera, men man måste ändå komma in i perspektivet att så här, de här bolagen är otroligt lönsamma, otroligt nischade och världsledande på många sätt och gör därför ganska stora vinster, även om vi här ibland kan känna att det här var sämre eller bättre än väntat och aktien går ner mycket. Så att man ska nog ha med sig det perspektivet, tycker jag ändå. Sen om man ska liksom vara riktigt positiv, jag tycker jag ska sakna lite grann den här motorn som kanske Epiroc och Sandvik har i gruvsidan nu med liksom strukturell tillväxt. ABB har på elektrifiering, Hexagon i mätteknik och digitalisering. De är ju fortfarande ett traditionellt industribolag på ett annat sätt än många av de andra är, så de har inte den supermedvinden, så att värderingen ska inte heller upp till någon fantasinivå utan lite till. Ja. Och sen kommer en motvind från valutan slå ännu hårdare i Q4. Ja, tog de höjd för det också? Eller? Ja, de kommer nu, jag har inte siffrorna, men de är ganska transparenta med hur mycket det kommer vara, det kommer ju svida. Men så länge den organiska tillväxten trumfar det, att man är tillbaka och växer, så tror jag att det väger tyngre i aktiemarknadens ögon. Absolut. De säger att fordonssektorn är svag, som sagt. Jag tänker det för väl oss in på Traton. Vi fick ju Volvo här som nästan började rapportperioden för oss. Aktien föll väl 8% någonstans där. På just att det var en ganska negativ rapport. Hur ser Tratons ut nu idag då? Ja, men de har det här ofoget att de inte i rapporten då skriver så mycket om Q3 utan om 9 månaders siffrorna. Man behöver rensa och ha lite tid på. Ja, man behöver rensa och ha lite tid, precis. Men vad man kan säga, de guidar för 67% rörelsemarginal, men säger att de ska vara i den nedre delen. Och de ligger till 6% för 9 månader. Väldigt tajt spann var i nedre delen av också. Ja. Men det hade man kanske kunnat befara ännu värre då, för att de släpper sina försäljningssiffror redan före, och då såg man att International, som är deras amerikanska del, som tidigare hette Navistar, den har ju gått ur dåligt. Så att här fanns det nog en förväntan om ganska tröga siffror. Scania är vad jag kan säga stabilt oförändrad försäljning, rörelsemarginal på justerat på 11% i Q3. Så att Scania, att de är stjärnan, det visste vi sedan innan, men det blir ännu tydligare när det är lite motvind då, för att International halverar omsättningen och visar knappt någon vinst i kvartalet. Och så ser de osäker marknad i Nordamerika 2026. Ingen skräll heller ju. Ja. Jag har inte sett att de släpper någon sån här marknadsprognoser som Volvo gör i den här rapporten, men det kanske man får leta längre ner i noterna. Vi får helt enkelt dyka ner i det ännu mer. Jag tycker bara det är spännande. Hur tror du att man handlas idag? Är det liksom samma negativa mottagande som Volvo, eller har Volvo liksom bäddat för Traton? Kanske banat lite vägar för Traton här då, men och sen är det lite annat case för att de är så lite free float i Volkswagen som äger nästan allting. De har mycket mer skuld, så de är ju mer utsatta för om det skulle bli en långvarig nedgång. Så ska man välja med de här så skulle jag ju definitivt välja Volvo-aktien just nu, men hur det blir idag, det får vi se. Det får vi se. Vi sitter ju här till öppning så att vi får live-reaktioner då. Bara en fråga. När vi satt och pratade Volvo här med Andreas Brock i vår längre sändning då, så sa han att Traton borde byta namn till Scania Group och aktien hade gått upp 30%. Hur ställer ni er i den frågan? Ska de istället byta namn till Scania? Jag är inte särskilt insatt i just Traton och Scania, men som jag säger, Scania är stjärnan, så man vill flytta fokus dit. Sen ett namnbyte skulle inte ge den effekten på kursen, det vågar jag påstå. Nej, men han har ju en jättebra poäng i det. Sen tror jag att det kan vara svårt att trycka igenom det i den tyska maskineriet.
För de är inte ändå, de är lönsammast, men det finns ju idag MAN och International som också ska få ta lite plats. Så att det tror jag är svårt för igenom. Jag säger pass på den, men däremot det finns ju många man tycker kan byta namn, och jag tänkte senast i morse på Svedbergs, de borde byta namn till Roads här, ja. Roper Roads. Det de säljer mest av och det är den största delen av försäljningen, och jag själv har inte sett det varumärket, så att nu är det väl enormt i Storbritannien kanske då, men det finns nog många som kan fundera på det, och jag är nog inne på att Brock har en poäng där. Spännande. Jag tänker att vi ska alldeles strax prata mer om Svedbergs, men vi kan väl nämna några nordiska bolag som har kommit, bland annat Valmet och som kommer in väldigt mycket inline. Det är något bättre omsättning vid Outokumpu med lite lägre resultat och omsättning än väntat, och man spår en justerad resultat för Q4 som är lägre än vad den var under Q3. Sen så har väl Fortum lite bättre omsättning men ganska mycket lägre resultat än väntat vad det ser ut som, kan man nämna UPM. Och har också har ett omsättning och resultat lägre än väntat. Vi har pratat länge om att Finland går dåligt. Men det går inte dåligt för alla. Eller i alla fall Nvidia kanske inte tycker att det går dåligt, eller hur? Igår kom ju beskedet att man investerar i Nokia. Precis, någon investerar i Finland i alla fall. Nej, men det är väldigt positivt för Nokia att komma in i den här AI-värmen som Nvidia sprider med investeringar till höger och vänster i OpenAI och Intel bland annat. Så de ska nu utveckla någonting tillsammans samtidigt som Nokia kommer köpa Nvidia-chip för att bygga upp sina 5G, framförallt 6G-nätverken framöver då. Så att jag vet inte exakt vad det här betyder i reda kronor och ören eller vinst för Nokia, men det är klart det är väldigt spännande. Och sen det faktum också att banden knyter lite tätare mellan USA och Finland här då. Och skulle det vara så att det blir Nokia som ger föredragna valet för Ericsson i den amerikanska marknaden, så är det dåliga nyheter för Ericsson och såklart väldigt positivt för Nokia. Ja, tråkigt för Ericsson-investeraren idag kanske, när det har gått så otroligt bra sedan förra rapporten. Men det var väl också så att man handelsstoppade Nokia i USA i samband med att den här nyheten skulle komma. Men man kunde fortsätta handla den i Stockholm och Helsingfors, om jag missminner mig. Precis, och den stoppades väl utan att man visste nyheten, om jag förstår det rätt. Så att man kunde som trader då chansa och tänka att det här är förmodligen något bra, för det var en bra rapport från Nokia innan. Så det är ingenting dåligt egentligen som dyker upp här. Men det ska ju förstås inte fungera så. Du kan inte ha de här luckorna och sådana möjligheter ska inte uppstå. Nej. Vi pratade om Svedbergs. Hur ser det ut för badrumsbolaget? Där är många badkar som folk vill ha. Badrumsspecialisten. Nej, men det ser väl, jag får nog ta lite hjälp av Peter här som är riktigt kunnig på det här bolaget, säger jag. Och höjer förväntningarna direkt på honom. Förlåt. Men skämt åsido, det ser bra ut. De växer organiskt och det är återigen tillbaka till vi pratade om innan, Storbritannien går bra. Och jag tror att vinsten dubblade som jag såg rätt, och nu ligger ju den här aktiekursen har ju gått väldigt bra, vilket vi kanske ser till och med där på en graf. Jag tror att det är en dubbling på 2 år, om inte ännu mer. Och jag tycker ändå att det är temat kanske på alla bolag vi pratar om idag, att det är lätt att avfärda vid en första anblick. Skulle någon säga till mig att det är en badrumsförvärvare med exponering mot Storbritannien, skulle jag undvika det direkt. Men det är också den som orkar titta ett steg till och orkar fundera, så ser man ju att det är därför man också får riktigt bra betalt när de levererar, bättre än vad liksom den generella uppfattningen, bättre än vad de analytikerna som tittar på det tror, och ständigt överpresterar. Och det är väl det jag brukar säga, att en aktie som går 1000%, ja, det är att man överträffar förväntningarna ständigt, liksom varje kvartal på något sätt över tid, och det är precis det vi ser här, och det verkar fortsatt gå i rätt riktning, och trots det ändå inte en så övervärderad eller högt värderad aktie. Jag reagerade på att det stod i stark tillväxt och förbättrad lönsamhet. Jag tycker inte man har sett det i så många, att man jämnar just en stark tillväxt det här kvartalet. Nej, 7%. Ja, precis. Så det är otroligt. Sen ska man ofta ha koll på, liksom, eller alltid, jämförelsekvartalet. Jag tror att det var väl lite i det svagare. Liksom, så, men fortfarande så det är bara att säga att liksom, såna här utdömda branscher med bra bolag, det kan ju finnas riktiga guldkorn, och Svedbergs är uppenbarligen ett av dem. Ja, de har ju träffat extremt rätt med sina förvärv. Roper Roads framförallt, men också här Tebalö, eller vad det heter. Tebalux. Reservation för uttalet där. Ja. Ja, men det går också bra. Och Sverige, det är ändå en tuff marknad. Man växer ändå något i Sverige också. Så att det är egentligen starkt. Jag kan tycka att bruttomarginalen vässas 2,5%, men det har bara 1,5 ungefär som får genomslag på rörelsemarginalen. Så att rörelsekostnaderna kanske inte riktigt är så bra kontroll där.
Men överlag en bra rapport. Valuta mot vinden är väl kanske det som förklarar den skillnaden. De här säljer ju till privatpersoner också, men man ska komma ihåg att tänker bostadsbyggandet de senaste åren, men de är väl tidigt i kedjan, tänker jag, att man ska liksom köpa in allting för när man bygger större projekt. Och det är väl det som är lite kittlande med den här typen av bolag, att trots det här svaga klimatet så liksom lyckas de nå de här siffrorna. Vad händer när bostadsbyggandet kommer igång och Storbritanniens ekonomi börjar blomma? Då blir det ännu bättre. 15% rörelsemarginal som jag sa, det är bra i sig, och sen Roper Road står det här brittiska 19% och de skriver att de tar marknadsandelar i Storbritannien, så att otroligt imponerade. Som Daniel är inne på, Storbritannien ser man kanske inte som en blomstrande marknad, men att de lyckas så bra där är imponerande. Tycker det är kul också, det känns lite som en doldisaktie, även om vi har pratat en del om det, så det är ju ett ganska litet bolag. Jag har själv en Svedbergs dusch. Ja. Så att varje gång jag går in i vårt badrum så tänker jag på fina lilla Svedbergs. Det är kul, tycker jag. Ska vi prata lite om kanske konsumenten generellt på det här temat? Vi kan väl föra oss in på Scandic också. Det känns som att det har varit lite blandat i de rapporterna vi har sett, och att det kanske också varierar beroende på vilken marknad och i vilket segment man rör sig om. Men det är ingen generell jätteglädje hos konsumenterna. Nej. Men just de här sällanköpsvarorna är ju skakade när konsumenten måste lägga lite mer pengar än att bara gå och handla mat eller andra förnödenheter. Så att, just därför är det ännu mer imponerande, tycker jag, med Svedbergs, att de är i den sektorn som skulle ha det väldigt tufft nu. Det lyckas så här bra ändå. Jag tycker man ska säga, min generella uppfattning, och Martin pratade lite om det på redaktionen i morse, och det här är väldigt generaliserat, men om vi säger att det är någonstans något mellanläge, vi har inte det här med liksom minusräntor och fullblås med likviditeten, och vi har heller inte liksom det här brandstigande inflation och räntor som liksom går bara uppåt, utan vi är liksom snarare någonstans mitt emellan, och det är då vi får ett klimat där de som har bra produkter, bra bolag och vet hur de ska operera affärsmodellen och liksom produkter som kunderna vill ha, de går bra nu. Och det ser vi ju nu. Och tvärtom, de här bolagen som faktiskt har rätt dåliga produkter eller en affärsmodell som inte lirar, ja, de får ju stryk nu, för att det är inte liksom, alla köper inte oavsett, utan det är tuffare. Svedbergs pekar också på just den här decentraliserade modellen som väldigt många har, med att man låter de bolagen ta egna beslut och ligga nära marknaden, att det är en framgångsfaktor bakom det här resultatet. Ja, ännu ett bolag som har lyckats med det. Ja, sen är det inte Svedbergs premiumprodukter heller. Jag vet inte hur Roper Roads är och irländska bolagen. Men som sagt, imponerande just för att badrum byter man väl inte ut om man inte renoverar egentligen. Nej, det är imponerande. Ja. Imponerande. Scandic har vi också fått idag. Lägger vi pengar på hotell då? Ja, men det gör vi. I synnerhet i Norge och i Danmark är det starkt. Sen växer även Sverige något, sak till Finland som vi är bekanta med. Men det är inte en starkt över linjen, tycker jag. Man hyr ut fler rum, högre beläggning, det är högre priser per rum. Sen är det lite klent marginalen, och det är väl kanske valutan mot vinden som återigen förklarar här då. Centrala kostnader upp 15%. Så att men underliggande ser ändå positivt ut, tycker jag. Det ser ut som att aktien kommer öppna upp strax över 1% när jag kikar på min skärm här. På min skärm så är det också ut som att Electrolux Professional kommer bli dagens förlorare. Jag vet inte om någon av er har kikat på det, men jag tittade lite snabbt och tyckte väl att det är väl en organisk tillväxt på knappa procenten, och då är det framförallt storkök och dryck som ändå levererar, medan tvätt går lite sämre. Man pratar också om en marginalpåverkan just på grund av tullarna, och det var ju lite sämre än vad analytikerna hade förväntat sig. Det får stora Electrolux, eller stora, jag vet inte, det är inte lika stora längre. Gamla Electrolux är det bättre namn på det. Ja, men det såg väl lite svag ut, även om det var mycket engångsposter, så även justerat för det så ser det ut att vara lite i underkant av förväntningarna. Får vi börja med badrumsmöbler de också kanske. Ja, precis. Sluta göra tvättmaskinerna till... Ser man köken, tvätt- och diskmaskiner. Ja. Jag kan väl också säga att Sweco ser ut att bli dagens vinnare. Vi har inte hunnit prata om den än, men det kanske är dags. Vi fick ju Afri förra veckan. Den var ju inte alls bra. Men det känns som ett återkommande tema att det alltid är så här att Sweco levererar och Afri underlevererar. Ja, Sweco har ju en värderingspremie av en anledning, kan man ju säga då igen när man tittar på de här rapporterna. Men jag tyckte marginalen var ändå lite bättre än väntat i Afri också. Så att det var inte så dåligt, tyckte jag faktiskt, som först marknaden tyckte. Men i Swecos fall, så, som jag ser rätt, så slår de ju marginalprognosen med 1 procentenhet ungefär. Organisk tillväxt på 4% är väl okej i en trög marknad.
Och debiteringsgraden som är väldigt viktig för lönsamheten, den tickar upp lite grann då. Minus för bygg och fastighet som är fortsatt svagt, men det kanske inte var någon överraskning. Så att, det här var väl en bra rapport. I ett sånt här läge, är du fortfarande mer intresserad av, eller vilket av bolagen är du mer intresserad av? Den som är på en turnaround-resa som just nu inte lyckas så bra, eller ett Sweco som är dyrt men levererar? Alltså erfarenheten säger väl att man egentligen ska köpa den som är bäst, även om den är dyrare. Men sen är man ju lite i bottenfiskarklubben idag. Man vill gärna kunna försöka plocka upp det som är lite billigare. Så att jag tycker Afry ofta rör sig i liksom aktien i ganska tydliga intervaller så att den brukar man kunna plocka upp när de är lite nedpressade. Nu har de ny vd och hon får väl bevisa sig först kanske innan man fullt ut vågar tro på det. Men det är mer potential där eftersom de ligger sämre i marginal och de ligger lägre värderade, så skulle de lyckas knappa in lite grann på Sweco så finns det mer att hämta där. Tycker det är spännande med teknikkonsulterna som var ett ganska starkt tema när vi gick in i det här året med återuppbyggnaden utav bland annat då Ukraina, men också just att vi behöver investera en hel del i infrastruktur och bygg och fastigheter kanske kommer igång. Har väl inte helt blivit fall. Vi kan väl säga att det verkar vara stark efterfrågan inom infrastruktur, vatten, miljö, energi, säkerhet och försvar, men det känns som saker vi alla redan vet. Och konstaterar också att det är svag efterfrågan inom bygg- och fastighetssegmentet, lite delar av industrin. Det är också precis som de sa då i förra kvartalet också. Det verkar inte vara ett så mycket förändrat läge där. Nej, lite trögt och då har inte i huvudet hur direktavkastningen är, men det är ganska stabila verksamheter i och med att de har bra kassaflöde normalt sett och det är kapitallätt så de kan vara ganska duktiga utdelare över tid. Så att, ganska intressanta aktier, men om man kan plocka upp dem i lite svackor så brukar det bli bra. Det är också en sån grej jag tycker på samma lite tema som innan, att om man ska tänka på vilket perspektiv du kommer ifrån. Om du tar ett liksom Sweco som du läste upp alla de branscherna, men det är klart att relativt sett så går ju bygg dåligt och då får man ju den uppfattningen om man liksom pratar med konsulterna, ja men det är svagt, ja jo men så kan det ju vara, men sen så tittar du på ett NCC eller Peab som aktierna dubblats, ja för att de har ju liksom sin verksamhet och någonstans i kedjan finns det alltid kunder för dem, så att de skulle kunna hävda att ja, men bygg går urstarkt då om man bara tittar på NCC eller Peab, så att det är tillbaka till att så här, det är ju någonstans ett relativt spel och tittar du hos en konsult så tror jag att de alltid kommer säga att bygg är lågt, och det såg Epiroc nu också prata om en låg stabilitet inom bygg och det kan man ju förstå om man tittar liksom i deras palett av industrier. Så att där gäller det också innan man dömer ut sektorer upp eller ner. Eller man får komma. Men det är väl perfekt att börja prata lite om Epiroc. Sandvik har ju redan kommit och en hyfsat bra rapport också. Någonting som sticker ut i Epiroc? Ja, om vi börjar i den änden så var ju Sandvik bra just på gruvsidan och hade jättestark orderingång. Det var 24% totalt och den här liksom utrustningsdelen där var över 70% upp i order. Så att Epiroc går ju in i den här rapporten med ganska tuffa förväntningar och det lyckas de kanske inte riktigt leva upp till då. Som jag ser som hastigast här så orderingången är väl ungefär som väntat då, 0% skillnad, rörelseresultatet minus 4% jämfört med förhandstipsen. Så att jag gissar att de hade behövt komma med lite starka siffror i ljuset av Sandviks rapport. Vi pratade tidigare om att Epiroc har gått väldigt bra sedan noteringen. Vi såg det kursgrafen här. Sandvik har ändå laggat Epiroc sedan noteringen. Men om vi tittar senaste året så har ju Sandvik klart utpresterat då Epiroc om vi räknar med totalavkastningen. Någon reflektion kring det? Ja, men de har fått den här omvärderingen som många har väntat och hoppats på, speciellt de själva kanske i många år. Den har kommit i år för de har ju legat lite lägre värderade än resten av finverkstad. Och dels är det väl att gruvsidan nu lyfter på allvar och det till och med går bättre än Epiroc för de kanske varit lite efter där i uppfattningen i alla fall. Och sen så på verkstadssidan, det tuggar på, de har gjort lite besparingar och de får betalt i år så att den här uppgången är ju väldigt mycket en multipel uppgång. Det är inte så att vinsten har exploderat uppåt. Ja, det tycker jag också. Man tittar på Epiroc, avkastningen på på kapitalet och hur lönsamma de har varit genom hela den här cykeln, så herregud, det är liksom otroligt att de egentligen inte fått mer uppmärksamhet, kanske framförallt jämfört med Moden Atlas då. Men och som Martin är inne på, det handlar mycket om multipel i Sandvik och att de har gjort ett jättebra liksom, jobb och i liksom, svåra klimat höjt sin lägsta nivå och kanske även någonstans sin högsta nivå. Jag vet, tittar på Martin osäkert här. Men och det tycker jag liksom man ändå ska komma ihåg apropå om man ska äga liksom, lång sikt eller kort sikt och så vidare, att det Epiroc har gjort nu senaste 7 åren
åren. Det är som sagt konstigt att de inte fått mer kärlek att lyckas hålla så hög nivå över tid. Ja, men man kan väl säga att de fick kärleken redan från början. Ja, precis. Så de gick in högt med Atlas-värdering för börsen och sen har det gått bra, men då har aktien gått ganska flat eftersom de redan hade en hög värdering. Så att, de har haft högre förväntningar på sig också. Absolut. Peter, har du några gruv eller Epiroc och spaningar? Nej, men det är just som Martin säger, man kommer aldrig från prislappen. Där ligger förväntningarna också. Har du en hög multipel, då måste du överprestera. Så att det är alltid lättare för Sandvik om båda har en gynnsam marknad och man går lika bra. Då kommer ju Sandvik äta i fatt. Ja. Och kolla Sandviks, jag vet inte om vi har en kursgraf på det, men om man tar Sandviks senaste 3 till 6 månader, jag tror att det är bara spikrakt upp. Och jag menar, det är ju att det kommer in nya köpare i aktien, och varför de köper, ja det är för att Sandvik har visat liksom gång på gång nu att det här går riktigt bra och nu ska alla in till den här typen av investeringar och gruvan, och nu är det högtryck där, så att det är kanske lite tematiskt och mycket flöden nu, medans den långa tangenten är kanske lite mildare än just Epiroc, men återigen, det är som jag har sagt. Alltså får man inte glömma guld, att det spiller över lite den här guldhåsen där, för att guld är ju den mineral som de har största exponering till. Sandvik, Epiroc, för koppar är störst och guld precis efter, men båda två, guld och koppar är de 2 viktigaste för båda de här bolagen. Eller för deras kunder ska vi säga, det är där de säljer sin utrustning till då. Så att det driver ju på att ju bättre kunderna mår, desto större chans att de får order, och både på utrustning och på eftermarknad och service. Så att just nu är de ju nu är det väldigt mycket medvind på gruvsidan. Båda kan ju vara fantastiska samtidigt, det är det som är så härligt. Ja. Koppar på all time high, guld har fallit tillbaka nästan 10% här nu sista tiden. Men på en jättehög nivå jämfört med vad kunderna behöver för att tjäna pengar, så det sprutar in. Så att så skulle det stanna här så är det ju guld värt ändå. Nej, det är bra. Vi behöver det 3 minuter till öppningen. Som sagt, det ser ut som att dagens förlorare kommer att bli Electrolux Professional. Epiroc ser ut att komma ner någon procent, medan Sweco kommer bli vinnaren. Det finns ju en gemensam nämnare mellan Sweco och Epiroc. Vi pratade lite om det tidigare för att det är samma mönster i andra bolag, men vi har ju Capital Group som har sålt i Epiroc och i Sweco, eller hur? Ja, och då får det ju inverkan på börsen helt enkelt. De är ju en elefant på börsen, så att man vill inte sitta på fel sida om deras flöden. Nej, så är det verkligen. Jag tänker att vi ska, innan då börsen öppnar, ska vi kika på hur det gått för OMXS30-bolagen, för du har framställt en bild, eller hur Martin? Just det, där har vi den. Ja. Det är hur de storbolagen då hittills har presterat jämfört med förväntningarna. Alltså OMX30-bolagen bara, och jag tror jag har med 22 bolag här, för det är de som är rörelsedrivande. Och vinsterna, 77% har slagit vinstprognoserna. Det är otroligt. Ja, det brukar ju vara liksom en övervikt, men det här är faktiskt klart högre än vad det brukar vara när jag gör de här sammanställningarna i alla fall. Och sen ser vi då försäljningen att ganska stor del som antingen kommer in inline eller positivt. Så att man infriar på något sätt efterfrågeförväntningarna samtidigt som man slår vinstprognoserna. Vilket ju borde borga för kanske lite prognoshöjningar när rapportperioden börjar lägga sig, vilket i sin tur är bra för börsen. Sen är det bara frågan om de här vinstöverraskningarna nu kommer att hämma tillväxten framöver. Man har sparat för mycket. Ja, det är ju att man sparar på fel ställe. Ja. Jag tycker man pratar ju mycket om att det är liksom slagiga rapporter, och så tänker man så här, oj vad det liksom rör sig. Men det är kanske dags att vi ska börja fundera lite på vad vi gör mellan rapporterna, för det är det som är effekten. Det vill säga att titta Munter som handlades ner kraftigt, och så kommer rapporten om, precis som alltid liksom de har sagt, att nej, men det här kompletterar, det är ingen konkurrent, och aktien går 30 eller 25%. Det är inte konstigt. Nu har vi 77% bättre på vinsten än befarat. Vi har uppenbarligen lyckats bli för pessimistiska under tiden som vi inte har rapportperiod. Så att vi pratar ju om att Donald Trump vill ha halvårsvis. Nu säger jag att vi ska ha varje månad ska det komma rapporter, så att vi inte blir så förvirrade. Också att vi får sitta här. Ja. Det vet jag inte. Då får vi nog anställa fler, eller på att säga, för tittarna skulle, om inte annat. Men det är otroligt vad vi får för oss, och liksom vad som sätter sig i aktien, liksom nyheter och sentiment som sen 3 månader sedan visade, det var ju inte sant. Då ska man komma ihåg att det här var ju storbolagen. Absolut. Jag tror att om man skulle titta på hela listan med lite mindre bolag, där är det ju färre som följer och gör prognoser. Men då är det kanske inte fullt lika positiv bild, för att om man ser de här som har bombat och fallit ganska kraftigt på rapport, så är det fler bland de små bolagen då. Men bland de stora, de som liksom är tonvikten i våra index, så är det ändå viktigt att kolla på de här, och då ser det ganska positivt ut om man tittar på facts.
Nu öppnar börsen här precis. Jag vill också nämna att då apropå Norden och bankkonsolidering som vi pratat om i Danmark, så ser det ut som Sydbank kommer med en stark Q3 och passar på att höja vinstprognosen då för 2025, eller om det är en positiv vinstvarning. Kul för att det går bra i Danmark. Om inte Novo Nordisk kan gå bra, kanske bankerna kan göra det åtminstone. Ska vi se här hur det öppnar. Det verkar som att Sweco är upp 11%, ganska kraftig rörelse. Electrolux är ner 7%. Epiroc handlas ner 4%. Någonting ni reagerar på? Svedberg som vi har hyllat här, 5% upp ser det ut som. SKF? Ner 6 då. Nu har det inte kommit något avslut, men det känns ju som en ganska sund reaktion. Det var tufft. Det tror jag inte det hade varit om den hade varit först ut i den här rapportperioden, utan det nog till viss del handlar om att man får se här vad man redan har sett i andra rapporter. Ja. Det har gått starkt in i rapport också. Precis. Vi pratade med Peter Malmqvist här i Börslunch i måndags. Och då sa han att SKF brukade vara först tidigare med att komma med rapporten och satte någon typ av ton. Men nu har de slutat med det och vill istället lägga sig själva sist. Ja, nu ser vi hur det går. Nu ser vi hur det går. Det är dumt. Det var väldigt dumt. Electrolux Professionals, det är ju tråkigt med stora fall. Jag har lagt in... Varför har vi inga avslut i SKF? Är det så stor rörelse på 5-6%? Det borde väl ha redan kommit, tycker man, eller? Är det vi som missar någonting? Det kanske någon kan titta på. Men för att... är ni inte med mig på den? Det är Nej, jag ser inga avslut. Över avslut. 10%, så de får väl grotta kanske i det, så kan vi ju gå vidare till annat. Men jag tycker också att jag tycker den här rapportperioden att vi har ändå, visst det är stora rörelser, men någonstans så har man ju liksom fått ut det som det som det ska vara någonstans faktiskt. Att det som går bra får bra betalt och det som går trögt och kanske gynnades av ett annat affärsklimat, de får bra med stryk. Så att Nokia backar tillbaka lite, 1% efter gårdagens rally. Men Ericsson är upp 1%, så kanske spekulerar man ändå att Nvidia kan investera där också. Det är inte omöjligt. Men för det, om man vidgar den debatten, så är det lite intressant att många av de bolagen som man kanske har lite varit uträknade då, som är B- eller C-laget som har infrastruktur inom data och telekom. Nu ser man ju att de har ju väldigt stora inneboende värden när någon ny spelare som Nvidia eller OpenAI vill gå in och behöver infrastruktur. Och plötsligt blir det liksom upp 20% på Nokia. Vi såg Oracle tidigare, AMD. Det är jättemånga av de här bolagen som har varit inte kanske första valet i sin sektor som får en jätteboost av att de plötsligt också ses som ett AI-bolag. Bra eller dåligt får vi se på sikt, men just nu är det ju garanterad uppgång när de här affärerna kommer. Jag tycker det är fascinerande att det är nästan bara att någon borde sätta en tracker på Nvidias vd och se vilka han träffar för att helt enkelt köpa in sig. Det är lite som vi pratade om OpenAIs resor, att kan du förstå ungefär vad de ska och vilka de ska träffa, så är det bara att köpa bolagen. Jag kan tycka att det finns något lite sorgligt i det, att det är liksom två så dominerande spelare som att så fort de gör affärer så blir det som enorm hype. Sen får man också tankarna osökt i en bubbla när det är så där att man investerar i sina underleverantörer och vice versa. Så att det är klart att det är väldigt betalt i ägande istället för att man får betalt pengar. Exakt. Nvidia ger Nokia pengar då för att köpa deras produkter. Så att man finansierar sig själv någonstans. Ja, precis. För det är att jag börjar ge dig pengar, du ger dem till Martin, du ger dem till Daniel, så ger du tillbaka dem. Det låter ju ganska logiskt. Ja, jag har sett runt i alla fall senast. Det var väl bara förlängd för en rörelse, även om det var 4-5%. Det får vi grotta mer i, men 243 kronor så får lite stryk. Och det är väl som vi redan sagt där att höga förväntningar och inte leverera eller inline då kanske var, så får man lite stryk. Men 5% ner är ganska milt i det här klimatet, får man ändå säga. Epiroc ner 4, Scandic sidledes. Sweco på 12 nu. Det tycker jag man också kan säga med SKF. Det är otroligt spännande att se vad som kommer hända nu med uppdelningen. Är det kanske så att de delar ut det här precis när fordonssektorn bottnar på låga ensiffriga marginaler? Det är uppenbart att de är liksom vassa på kullager, och det finns ju mycket, jag håller med Martin att det finns begränsad strukturell tillväxt kanske, men med elektrifieringen och göra det mer avancerat på de här olika kullager, det är mer avancerat än man kan tro. Och alla vill kanske fly fordonssektorn och ta bort den delen, precis som vi såg SCA, SCT, och det blev ju inverterat att SCA blev bättre än SCT. Det ska bli otroligt spännande att se. Där finns det nog jättemycket pengar att tjäna.
Ja, det blir spännande. Jag tror de har kapitalmarknadsdag den 11 november om jag inte minns fel. Då ska de berätta lite mer om uppdelningen och kanske släppa lite mer siffror. Så att den får man skriva in i kalendern. Det får vi följa definitivt. Jag kan väl nämna att på den finska sektorn, eller finska sidan, så har vi UPM som faller någonstans runt 2%. Fortum lika så. Vad är det för Outokumpu som faller över 8% och Valmet är någonstans 3. Så det är tråkigt i Finland och tråkigt för finska börsen. I Danmark så ser det väl ut att vara hyfsat på plus vad det gäller de danska bankerna. Någonting avslutningsvis som ni håller utkik för idag? Ja, men jag kan bara flika in, om man är intresserad av aktien och rapportreaktionen, lyssna in på telefonkonferensen senare. Där kan vi få lite mer kött på benen i olika frågor. I Scandic har du det här förvärvet som Pandox har gjort av Dalata-hotellet. Återigen risk för uttalet här då. Men det är intressant att se det, för det var 7% yield, så det är en ganska attraktiv fastighet för Pandox. Men sen vet man inte vad operatören då, som i Scandic i det här fallet, betalar för hyror. Så om det är låg lönsamhet där, att Pandox så att säga, ägarna tar hem vinsten i Pandox snarare än i Scandic. Det är ju samma ägare. Ja. Så det kan ändå vara intressant att se vad de säger. Bra tips. Några synpunkter? Nej, inte annat än att nu är de flesta storbolagen ute. Det är några kvar, men det finns en hel del småbolag kvar som kan få lite mer uppmärksamhet kommande dagar och veckor när det inte är lika mycket gässar som skuggar dem. Så det blir kul att följa. Daniel? Jag ger väl en heads up till dem som menar att kursreaktionen i Norion, alltså upp Just det. Mycket, och vilket delvis är sant tror jag, är drivet av återköp. För nu kom ett nytt återköp på 500 miljoner kronor och senast så stod den för 40% av all handel under perioden som liksom det här återköpsprogrammet var. Så att, och äger man aktien då kanske man inte behöver sälja in i det flödet just idag. Aktien är fortfarande billig och verksamheten har hög lönsamhet och kunderna verkar gilla deras produkter. Så att ta ett varv och fundera innan man säljer 4-5% upp. Det känns också som ett återkommande tema. Vi fick Green Landscaping som inledde återköpsprogram igår och samma sak med Humana. Det blir spännande att se. Balder flaggar också före, precis som Ericsson. Så återköp känns som det nyaste, hetaste på Stockholmsbörsen. Återköp och besparingar. Det gillar vi. Ja. Det är bra för aktieägarna. Ja, precis. Vi har fått Troax senare idag. Det blir spännande att se hur det går för säkerhetsgallertillverkaren. Men jag säger stort tack till er för att ni har varit med idag, men också alla andra dagar när ni suttit här och diskuterat. Det har varit väldigt roligt, och stort tack säger jag till er som har tittat. Vi är tillbaka i Börslunch 11.45 och smälter dagens rapporter och reaktioner tillsammans med Erik Paulsson på Pareto Asset Management och Anna Jakobsson på Alfredsberg. Missa inte det. Tack.